Då kom dagen jag var så skraj i möta. Att överleva på en öde ö utan mat och vatten. Jag åkte direkt till ön. Jag visste inte vad jag väntade mig. Jag lade till bredvid den här bastun som mina kompisar skulle vara vid. Och jag drog ut i vildmarken. Ser du nu på YouTube, Dennis Wallin.